Dagens första wish slime. Alltså färgen är ju bara magisk. Nu ska vi se om det är någon stretch på den här rackaren. Och så ser ni allt fantastiskt fint glitter. Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas allt är fantastiskt bra med er och att ni har ett sjukt bra sommarlov. Det är dags för en ny video, men innan vi börjar så har jag en liten present till er. En liten tävling alltså. Så jag har fått hem massa kläder från Chiquelle som jag tänkte tävla ut till er. Men då måste jag såklart visa alla kläderna, så ni får hänga med lite snabbt på de outfits som jag kommer att tävla ut. Och sen har jag även en annan riktigt, riktigt cool grej som jag tänkte tävla ut till er. Så häng med nu. Så här har vi alltså den första outfiten. Det är en så här superskön tunnare så här virkad kofta med så här supercoolt mönster. Nu till sommaren så är det en kortärmad med ett par härliga så här linnebyxor med såna här härliga arméfickor på sidan, plus de här söta hårbanden. Så här har ni den. Och här har vi nästa outfit, den här jättetunna så här virkade koftan. Alltså den är så så fin, helt vit tillsammans med den här jättesöta kjolen med lite slits här framme. Här har ni den. Här har vi alltså dagens sista outfit, den här söta lilla tubtoppen till den här supercoola bodysuiten som är som liksom små hängslen. Och den är lite så här tunnare bomullsmaterial och har supercoola fickor. Hur söt som helst. Så det var alltså dagens sista outfit. Så jag hoppas att du hittar din favorit. För att vara med och tävla så tummar vi upp videon. Droppa en härlig kommentar i kommentarsfältet varför just du skulle vilja vinna. Och varför så kommer jag dra 3 stycken lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Men vänta lite, jag hade ju faktiskt en liten överraskning till. Vänta lite. Det är ju ändå sommar och man vill ju föreviga sommaren och sommarlovet tillsammans med sina vänner. Därför tävlar jag ut en sån här Instagram-kamera till en utav er. Och tillsammans får ni 60 stycken såna här bilder. Och det är såna här bilder som kommer direkt ur kameran. Som man kan sätta in i sin fotobok, kanske på sin anslagstavla eller hemma på kylskåpet. Ja, ni väljer helt själva. Så en vinnare för den här Instagram-kameran, så droppa en kommentar nu. Men nu tillbaka till dagens video där vi ska göra en liten unboxing på en sak. Så vi ses om en liten stund tillbaka i studion för att göra dagens test av Wish Slime. Så jag har beställt 6 stycken slimer från Wish. Så idag ska vi se om det är någonting att ha. Självklart har ni chansen att tävla om de här slimerna. Så 6 stycken lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Så att vi tar helt enkelt och sätter igång på en gång. Så jag tänker att vi börjar med den här gröngula slimen. Så dagens första wish slime. Alltså färgen är ju bara magisk. Nu ska vi se om det är någon stretch på den här rackaren. Och så ser ni allt fantastiskt fint glitter. Ja, än så länge är det ju super, super bra stretch på det här härliga slimet. Det kladdar inte så mycket. Jag undrar till och med om det här är lite bouncy. Det känns nästan som det. Mm, det måste vi faktiskt testa. Vi tar bort de här och ser faktiskt. Det känns lite som det här skulle kunna gå och studsa. För man kan liksom rulla det till liksom en boll så här. Vi kör ett litet studstest här på bordet. Ja då, den här studsar absolut. Ja, jag inser nu att jag faktiskt får massa glitter här på händerna av det här slimet. Men det var faktiskt jättehärligt, studsigt och fint, bra stretch och sen är det lite så här clear-aktigt. Ja, första slimet, vi går in på nästa. Här har vi vårt andra wish slime och här, jag vet inte om det här är sånt där cloud slime. Jag har inte riktigt så här superbra koll, men det gömmer sig i alla fall en liten jordgubbe där i mitten. Så vi ska ta ut det här. Innan jag fortsätter så skulle jag ju faktiskt vilja veta vilket ert favorit slime är. Jag vet inte om ni ens håller på med slime fortfarande, men ni får jättegärna droppa en kommentar i kommentarsfältet vilket av alla olika sorters slimer du gillar bäst. Så här har vi alltså nästa. Det luktar nästan lite så här som lera. Jätteskön konsistens och det kladdar inte alls. Nej, det är inte så bra stretch på det här. Det går mer liksom så här sönder. Det är mer som en så här lera och sen så har vi den här lilla jordgubben som gömmer sig mitt i slimet. Det är ganska så här formbart det här slimet. Men som sagt, det är inte så bra stretch, men man kan liksom forma saker av det. Så vi lägger ner det igen och sen så öppnar vi upp nästa slime. Här har vi nästa och jag tror att det här kallas så här Oreo slime. För det ska se ut som så här Oreo cookies. Och det är som vita såna här kulor i det här.
Det fanns visst en liten överraskning i det här slimet. Så här har vi faktiskt en liten så Oreo cookie. Och ser man där liksom har tagit en liten tugga på den här. Så den gömde sig i det här slimet med de här små foam beadsen inuti. Alltså jätte härlig konsistens. Och ganska stretchigt. Här har vi vårat fjärde slime. Och det är liksom en liten bild här. Det är liksom som en liten björn som seglar på havet med en liten båt. Så vi får ta öppna upp den här och se vad som gömmer sig här inuti. Och det är ett par körsbär. Och sen ser det ut som sån här lurviga blåa bollar där inuti. Ser ni det? Ja, men den här får vi ta och ta ut. Också väldigt så här formbart. Här ser ni vad som gömmer sig. Så här. Men det är inte så här till så här stretchigt. Men man kan liksom forma det och se de här små blåa tussbollarna här tillsammans med det här lilla söta körsbäret där i. Och som sagt, det här kladdar inte heller och är otroligt, otroligt mjukt det här slimet. Vårat femte wish slime. Här gömmer det sig liksom så här lösa föremål, så det är som liksom en påse med slime här. Och sen är det en liten annan påse här i. Med små söta så här godisbitar. Det är någon klubba, det är lite strössel. Det ser ut som nästan sockerbitar. Så det här ska vi liksom blanda ut med vårat slime. Så här är det här blåa slimet som låg i den här lilla påsen. Och det ser ut som ett sånt här cloud slime. Det är så här clear och ser ut som liksom ett moln. Så jag ska ta och lägga ut det här på bordet här. Och sen ska vi blanda in de här små godisbitarna. Så vi tar och häller ut dem över slimet här. Jag tror nästan att vi får plocka ut den här lilla klubban först. Så vi blandar ut det här på. Och här ser vi den här jättesöta lilla godisklubban. Så vi lägger in den här också. Nu har jag blandat ihop mitt egna så här godisslime. Så här ser ni allt strössel och så ser ni den här lilla klubban här. Och så är det som små körsbärsgodis här och sockerbitar. Alltså det här var ju super coolt. Och så här clear och fint. Så man ser verkligen alla strösselbitar. Så vi stoppar ner vårt lilla godisslime i asken. Till dagens sista wish slime. Där har vi alltså fått två stycken små påsar. Ett med blått och ett med rosa slime. Så vi ska ta öppna upp de här små påsarna och så ska vi ta och blanda de här två. Här har vi först det blåa. Det här är super clear det här slimet. Alltså så coolt. Bra stretch. Nu ska vi ta öppna upp den här rosa och så tar vi och sätter ihop de här två slimerna. Och innan vi blandar ihop den så måste ni få se det här rosa också. Alltså det är typ helt genomskinligt. Men som ser mig här genom slimet på andra sidan. Alltså super coolt. Så nu tar vi de här och så blandar vi ihop dem tillsammans. Det här känns också som ett lite så här bouncy slime. För det går liksom att göra till en så här slimeboll. Så vi måste göra ett litet studstest på den här slimen också. Så vi rullar det till en fin boll. Och så kör vi ett, alltså wow, alltså den här blev ju super cool. Alltså ser ni den här? Och så är den liksom helt så här clear. Ja, nu ska vi se om den här studsar. Ja då, den här studsar också. Kanske inte lika bra som det första slimet, men den har lite bounce i sig. Men alltså färgerna tillsammans, det är bara så coolt. Alltså ser ni det här? Super stretchigt. Jag tror att det här kan vara dagens stretchigaste slime av våra sex slimer ifrån Wish. Nu har vi öppnat upp våra sex slimer ifrån Wish. Så vi hade det här vita med körsbäret i de här små blåa så här fluffiga bollarna. Vi hade det här gröna genomskinliga med lite gult i och glitter. Vi hade det här som var lite mer som så här slimelera med den här lilla jordgubben i. Vi hade vårat Oreo slime, vårat egna godis slime som jag blandade ihop. Och sen har vi det här supercoola, stretchiga clear slimet. Så det var alltså dagens sex slimer som jag har beställt från Wish. Och jag måste faktiskt säga att jag är otroligt överraskad att de har fungerat så himla bra. Jag trodde faktiskt inte det. Och de är faktiskt lite billigare också, så jag tänkte så här, de kanske är jättedålig kvalitet. Men jag måste faktiskt säga att jag är supernöjd med dagens slimetest ifrån Wish. Och självklart, glöm nu inte bort att ni har chansen att tävla om de här slimerna. Så droppa en kommentar om vilket slime du skulle vilja ha och varför. Så kommer jag dra 6 stycken lyckliga vinnare en vecka efter jag har laddat upp den här videon. Ja, det var allt för idag. Tusen tack för att ni tittar. Kärlek till alla. Puss och kram. Ha det så himla bra. Hejdå!